Men vad gör ni här? Hur kom ni hit? Vi är här för att rädda dig. Nu får man öppna den dörren. Nej, det är låst. Det går inte. Jag vet inte vad nyckeln är. Om vi alla tar så mycket vi kan. Okej. Okay. Aj. Men varför har Krampus gjort fram mot dig? Krampus har alltid avskytt julen. Och nu har han spärrat in mig här så att ingen någonsin ska få jul igen. Men, vad hemskt! Inte någon jul någonsin igen! Men hur hamnade du egentligen i den här världen? Alex, det var dina föräldrar som satte mig. Det var de som hjälpte Krampus och kidnappa mig och ta mig hit till den här världen. Va? Det är inte möjligt! Mina föräldrar firar inte ens jul. Men... de skulle aldrig vara så elaka. Vi ska försöka hitta nyckeln och få ut det härifrån. Han kommer! Vi får ner mig!